Kungahusets oväntade beslut för höggravida Sofia, smått obegripligt. Kungahusets oväntade beslut för prinsessan Sofia väcker starka reaktioner. Det händer mycket i prinsessan Sofias liv just. Inte nog med att hon är höggravid med sitt fjärde barn, hon fyller dessutom 40 på fredag. Kungahusets beslut för prinsessan Sofia. Detta har Sofia högtidligt hållit med något så ovanligt som en längre intervju. Det är Vogue Scandinavia som tilldelats äran. När jag startade den här tidningen för 3 år sedan pratade vi om våra drömnamn för omslag och då kom vi in på de skandinaviska kungliga familjerna. Vi har, på ett eller annat sätt, arbetat mot det här ögonblicket sedan dess, så lång tid tar det, och jag är stolt över att säga att det var värt väntan. Inte nog med att vi har äran att ha med prinsessan Sofia i samband med hennes 40:e födelsedag, vi hade också den överraskande skruven att vi tog våra bilder när hon var gravid med sitt fjärde barn, säger Vogue Scandinavias chefredaktör Martina Bonnier i ett uttalande. Detta är en anmärkningsvärd intervju på många sätt. Inte nog med att Vogue Scandinavia har fått Sofia att ställa upp, nu har även hovet själv gått ut och gjort reklam för artikeln via kungahusets officiella Instagram-konto. Johan T. Lindvall, för mig är det smått obegripligt. Johan T. Lindvall, Svensk Dams chefredaktör som ofta uttalar sig om kungliga ting i SVT och TV4, reagerar starkt på just detta. Han tycker att hovets agerande sticker ut sett till det vanliga protokollet. Det är väldigt ovanligt. Det tyder på att kungahuset vill att gemene man ska veta om den här intervjun som i normala fall hade nått en mindre klick, för det är ju väldigt dyrt magasin. För mig är det smått obegripligt att man inte väljer att gå med en sådan här intervju till någon av de större morgontidningarna. Det gäller vår gravida prinsessa som fyller 40. Sedan skulle det vara förmätet av mig att föreslå att kungahuset skulle ha vänt sig till Svensk Damtidning för att få bredden, men så är det, säger Johan T.